spelar kula. Vi spelade kula i torget en dag. En liten folkskolegrabb och jag. Jag hade väl 50, han hade 5. Vi spelte och han förlorade dem. Han snorade till och gav mig en blick då jag visslade över lekset och gick. Men jag ångrade mig när jag kom till vår port och tyckte det var något fult jag gjort. Jag gnodde tillbaka, men ingenstans kunde någon säga att grabben fanns. Jag skämdes, jag tror, jag skäms för det än. När jag ser dem spela kula igen. Och jag ville ge, jag vet inte vad. För att en gång få se den där pojken glad. Men nu är han säkert en stor grov karl. Som släpar och sliter, jag vet inte var. Och visste jag det, förslog det ej stort. Man kan aldrig ändra det fula man gjort. Man kan inte lämna kulor igen och trösta pojkar som stelnat till män. Sten Selander.